Cinco minutos. Nei! Oi, hey, okay. Hello, boy. Hallo, boys. Hallo. Ai, ai. Nei, nei. Du får stå der borte. Vent da nu, vent da nu. Sett da. Chilla nu. Der. Yeah! Altså, du måste gå og bygge en bro. Kasta. Skal jeg bære over deg, eller? Ja, gjør det, gjør det, gjør det, gjør det. Hæ? Hæ? Og jeg får ikke krosje. Jeg skulle alltid tre om. Jeg skjønner, men her bare er standard. Skjønner. Ok. Nei, nei, hold kvar deg, eller? Men, for helvete! Hva gjør du til jævla ljud, da? Det er den der løstige låten. Hva er den du heter? Ah, jeg måtte meg hen. Så, kjør nu! Ja, arbeta på det. Ah! Jeg skiter der. Du slåss vi. Tar opp det med din mamma, vet du, va? Det, Kami! Vent da nu, du med meg. En til, en til! Nei, en til. På meg. I meg. Alla ska vara connectade! Ni är dåliga på tåg. Ni är dåliga för att lägga tåg. Ni är för dåliga. Bra, bra, bra. Du kan vara med oss. Du kan vara med oss. Okej, okay, så. Och nu... Lyft upp till kompis där! Nu kör vi tåg då, grabbar! De bråkar, grabbar. Grabbar! Fan, sluta bråka! För helvete, lite nylle! Vad fan gör du? Yeah. Kom. Kom här! Bye bye. Nej. Nej. Släpp ner, nej. Ah. Fucking armé alltså. Det här är fan en armé. Oj. Hopp. Det är en ny armé nu. Fuck yeah. Vem är fake då? Han måste nog vara han. Nej, han är... Men var det fake? Var det faken då? Jag kan sätta in eller någonting. Där är han. Okej, okay. Jag såg han. Du måste se vad som är vem! Ja! Sen där! Där är han, okej, där är han. Spring! Oh.
Mr. Green. Så. Vad döpper jag såg ut att vara? Fan, det var bra att slåss. Kommer han där glidandes. Whoop! Nej! Jo. Jag blir knockad! Han är knockad, och skit i han. Nej, nej! Barabarabam. Nej, jag har knockad. Vänta nu. Någon kvar så här. Bye bye. Jag ska berätta en sak. Har du en cigg eller? Nej. Hallå, vad fan? Okej, vi dansar. Så, alla håller i varann. Gör ett led. Gör ett fint led. Bra, jättefint led. Han sover. Får du ta hem med en kompis? Ja, det får vi göra. Tack så mycket, konstapeln. Konstapeln? Släpp. Får du inte konstapeln? Yeah. Han måste vara fake. Eller vänta, vem är fake? Är någon som är fake? Han är fake. Alltså, ligger ni? Nej, men han som är här också. Sluta bråka i ledet. Carl, Filip, Gustav Adamsson. Äh, filmer. Människa. Anja. Aj, aj. Jag tror de här är fake. Nej! Ah! Det var bara en av mina kvar! Jag trodde det var flera! Jag kände som det var någon som var fake här, va? Man vet aldrig. Nej, det är det. Han är fake. Okej, gubbar! Nu dansar vi då! Okej, upp först, upp med händerna, sen hoppa, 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 sen ner, och sen bak, och sen upp och hoppa, hoppa, jag, sen jag bak, sen... Barnen, va? Jag är den där dåliga barnen som är hur ska vi dansa? Och nu sparka, och sparka, och sparka, och sen ner, sen bak, och sen hoppa, hoppa. Hoppa, sen upp med händerna, sen ner med händerna, gör en bakåtfullt. Va? Ska vi göra det nu förstås? Bästa transformen ever! Och nu greppa, och greppa, och greppa, och sen hoppa, och hoppa. Medan man greppar, ner för stupet, och ramla. Ja. Jag skulle vilja bara berätta att jag är lite skygg när jag kommer här. Ja, det här är mina fans liksom, det är mina bröder. Ja, det är liksom att försäda när man hoppar. Sen lägger man sig ner och somnar. Och så tycker man att det är space och bara bam. Vi har träningsprogram här, Jocke, om du undrar. Ja, jag märker det. Ja, jag blir väldigt axel. Vad? Varför hänger de så här? Jag vill också göra det! Nej, men... Ja, bara gör som dem. Gör som dem. Är det mina eller? Ja, det är mina. Okej. Okay. Jag tänkte i alla fall hänger de för här bottarna. Nej! Jag såg inte det där först. Okej, okay. Nu blir det ett träningsprogram då, grabbar. Grabbar, nu blir... Är du så snabbt, eller? Nej. Så han är nog inte en av oss. Han måste ju vara det. Det är dina.
Ah, fan. Oh! Knockout! Alltså, han går ju inte knocka, alltså. Ja, men då. Ah. Jaha. Så gör man. Nöööö! Såhär. Oh, nice! Ah! Den kallar jag. Jag kallar den. En rumplocka, kolla. Bam! Hjelp meg, Simon! Det bør bli lagget nå, altså. Ja, lite bra. Hva? Lite bra. Så den der, fake. Alle fake. Hva er du? Hela laget! Hela laget! Då är de arga. Uff. Nej. Nej, så här ser ut mitt arbete. Håller du? Här, kärna på något annat. Fan, måste få ner det. Oj. Okej. Nej, men vi måste, alltså gå inte köra den där rooftop fast du och jag. Ja, jag trodde det. För jag vill göra det här. Fast jag skaffar det. Jag vill göra så här, kom han. Jag knockar ner honom. Jag håller på att knocka honom. Ja. Vad vill du visa? Ja, vänta. Nej, Hampus! Vad fan är det här? Ah, det är min. Jag vill inte ens kolla liksom. Vad har du? Keep them spawn next to me. Next to me! Det är din, min, det är din va? Va? Vad fan har han tagit den för? Nej, måste jag dra in alla här, varför? Kom igen nu, grabbar! Det är så här det är på tjejklubbar. Eller hur? Eller jag menar tjejtoan. På tjejklubbar. Nej, det är det. Hampus. Det var inget. Så, okej. Kan ni sluta? Sluta spana gubbar! Jag försöker också göra det lagligt. Nej. Men fan är... Hur fan var tragiskt? En kommer att bråka med ett helt jävla gäng. Alla lockar honom. Ingen tänker skall utan alla bara... Shabam! Ja. Så. Är det bara ni två som spelar på fasta bottar typ eller? Ja. Just, nej, just inga bottar. Just nu. Aj. Okej. Okay. Ja. Okej, får du efter den först? Upp med händerna, upp med händerna, upp med händerna. Skrattar du precis? Upp med händerna. Så här är jag typ på yoga, bara när jag skrattar på början. Första gången. Kör du?